välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Det är ett ganska blåsigt Kolmården, så jag vet inte hur mycket som hörs här. Idag ska vi kolla på en lite rejälare kniv. Det är SP8 Survival Machete från Ontario Knives and Tools. Och jag kan redan nu säga att det här är en riktig favorit för mig. Ontario Knife Companys Survival Machete har en totallängd på 38 cm. Och själva bladlängden ligger på 25 cm. Kniven har en sågtandad rygg som är 7 mm tjock. Handtaget är i gummiaktig plast med riktigt bra grepp. Stålet angavs som 10,95 när jag köpte den, men jag tror att man hade hunnit gå över till 10,75 i hela Ontarios civila produktion på den tidpunkten. SP8 kommer med en sabelslipning. Kniven är rejält tjock bakom äggen, 2,5 mm, något att beakta vid täljning och annat finarbete. Och som synes är kniven gjord i USA. SP8 har ett riktigt bra grepp och blir ännu säkrare med den här lilla anknäppen längst bak. Man kan även komma fram lite på bladet med den här urgröpningen. Lite storleksjämförelser. Här först en SE6 från Rowan. Terveskrama. Också en klyvare. Ungefär samma klass. Lite längre handtag på den här. Annars ganska jämförbara. Lite tunnare rygg på skraman. En Silkenata 240. Här drar vi iväg lite i storlek. Här har vi ungefär samma ryggtjocklek dock. Och sist men inte minst kanske en annan option. En Gränsfors vildmarksyxa. Slidan som kommer med är ju som det är nu på många amerikanska knivar inte världens roligaste historia. Men den är ganska bra i alla fall. Har ju molleinfästningar för att väva fast den på ryggsäckar och sånt. Slidan sitter ju fint på en ryggsäck så här. Det är kanske så kniven gör sig bäst. Bälteslop. Fästes med 2 snäppar, så sitter ju bra. Den här kan man justera lite också. En enkel Cordura-slida med en plast searchen. Jag vet inte vad det är. Plastinlägg. Då får jag med den här extremt meningslösa lilla skosnöret där nere. Det kan vi strunta i. Men en funktionell slida, men kanske inte så rolig.
Bär man den på bältet, vilket jag aldrig har gjort och inte har några planer på att göra heller. Lite stor tycker jag, även om det inte är en stor kniv. Men den hamnar i alla fall i den här höjden då, så den sitter helt okej höjdmässigt. Sen kanske man behöver dra fast den med något på benet här. Den här är lite kvistig och inte jättelätt att klyva, men den går ju som en dans med Ontario's Survival Machete. Ger man sig på vanliga snälla köpeveträn, då klyvs de ju i ett slag ofta. Men det här är ju lite tuffare. Men när det kommer till batonering, då är survival-macheten en riktig bäst. Lite kvistning funkar den också till. Med sin trubbiga nos så funkar den ju hyfsat som stämjärn också, om man skulle vilja det. Den är väl också till lite för att bryta i dörrar och sånt med. Den sågtandade ryggen är inget man kapar grenar med, men den fungerar utmärkt för att göra små uttag och sånt i grenar med. När det kommer till täljning är den väl inte så mycket att ha dock. Det är svårt att hitta ett naturligt grepp på den, och den vill väl inte riktigt bita in. Den är rejält tjock bakom äggen. Så här har den en av sina svagare punkter.
Gällande Feather så är den väl ingen fantom, men trots att den är lite svårarbetad så är den väl ändå okej, tycker jag. Det är naturligtvis inte jätteskönt att ha tummen här uppe på sågen, men annars ger ju den här ingröpningen ett någorlunda schysst grepp. Så för att vara vad den är tycker jag den är helt okej på Feathers. Eldstålsmässigt finns det ju inga vassa kanter på den. Så det här är ju ingenting man använder för att tända eld med. Det är ju bara äggen som är vass och den vill man ju helst inte sabba mer än man gör det när man använder den. Det här är ju naturligtvis ingenting man tar fram i köket, men vi skulle göra några potatisskivor med den. Det här är ingenting jag rekommenderar att laga mat med. Men det är väl kanske underförstått. Det går ju, men man får kämpa lite. Så allt som allt så tycker jag faktiskt att Ontario Knife och en Tools kanske de heter. Ontario Knives Survival Machete SP8. En riktigt trevlig grovkniv så att säga. Den görs ju inte mycket när det kommer till att tälja finlir eller fixa med maten. Men batonering, det är en riktig bäst på. Hyfsad på att hugga också. Kanske inte det bästa där heller. Men den är i alla fall trevlig att jobba med. Och inte så där fantastiskt jättestor och klumpig. Så det här är faktiskt en favorit för mig. Ja, det blev lite rumphugget idag. Ingen mat, det blåste lite för mycket för att jag skulle orka hålla på med elden. Som jag förstod skulle bli problematisk. Men så är det i alla fall. En bra kniv i alla fall. Och med de orden så tackar jag för mig för den här gången. Och hoppas att ni tittar igen nästa gång. Så syns vi i skogen. Hej då!